Nu har jag skaffat Instagram. Så här ser min Instagram profilbild ut. Jag har Twitter också. Så här ser min Twitterkanal ut. Om ni vill söka. Och sen har jag ju Facebook. Facebook är det allra bästa tycker jag. Så vi ser här Facebook. Så här. Här har vi ju min kanal. Ni får gärna följa mig på Facebook, Instagram och Facebook. Ni får gärna följa mig. Jag är inne mest på Facebook. För att Facebook är lättast. Twitter, Instagram, det är inte så lätt. Det är lättare på Facebook. Jag har ju haft Facebook i många år. Twitter, Instagram har jag inte haft så länge. För att Instagram skaffar jag idag. För Instagram, det är inte lätt. Twitter är inte heller lätt. Jag tipsar dig om, skaffa Facebook. Facebook är bäst. Instagram är svårt. Twitter är också svårt. Snapchat är mög. Följ mig gärna på Facebook. Twitter, Instagram och YouTube. Så ses vi sen. Hej då! Ha en härlig kväll! Önskar farbror Trätoffler. Hej då! Så ses vi sen. Hej hej! Ha det bra. Hej då! Kan du inte stänga av videon?